Hej Astrid. Barnen i dina böcker kan klara mycket, tycker jag. Pippi kan klara att leva utan mamma och pappa. Sådan vill jag också vara. Och Herren sade, ropet från Sodom och Gomorra är stort. Godmorgon, sockerdricka! Där mötte Reino Blomberg. Han skulle behöva en volontär och han skulle gärna vilja träffa dig, Astrid. Tidning. Papper. Nyheter. Frihet. Rullade fram i alldeles lagom fart för att man skulle kunna njuta av den vackra småländska naturen. Du är lysande. Skin lite på mig. Vi lever av kyrkans jord. Ingen får veta det här. Min mage börjar växa. Jag kommer inte kunna visa mig någonstans. Klara det här. Säger du att jag ska lämna mitt barn? Du går hem till din sjuka pojke och kommer inte tillbaka förrän han är frisk. Det är det björnbär kan man äta. Danska bärkärlighet. Mässa kärlighet. Det är du. Kära Astrid, du skriver ofta om döden. Men man får ändå lust att leva när man läser om det i dina böcker. Man vill bara leva.